Vi fick ett mejl ifrån en person ifrån Junosuando, en by i norra Sverige, om att det hände märkliga saker i ett hus längs en väg där tunga malmtransporter går. Huset är byggt under 50-talet och består av 3 våningar. Källaren var tidigare en aktiv frisörsalong och interiören är de samma som när man stängde ner verksamheten. Besöker fortfarande bortgångna kunder denna salong och är det de känner av och hör vandra i huset. Det finns planer om att huset eventuellt ska rivas för att bredda den väg som malmtransporterna kräver. Det är nu därför man vill att vi kommer göra en utredning innan huset ska rivas. Då har vi tagit oss till Junosuando, en by söder om Kiruna. Och här har vi fått ett tips om de som äger det här stället om att det händer fantastiska saker inne. Det är alltså fotsteg i trappen och det är fotsteg inte bara ner till källaren utan även upp. Den här ytterdörren öppnas och stängs av sig själv och man känner sig iakttagen på flera platser här i huset. Så vi får se vad som händer ikväll. Följ med oss på den paranormala resa genom Sverige. Då har vi tagit oss in hit i huset i Junosuando och ja, vi ska köra ett EMF-svep. Det är ju 3 våningar att gå igenom. Så jag tänker att vi börjar nere i källaren, så går vi upp sen mittenvåningen och sen högst upp. Vi kör med LaxTon-appen och den här mäter ju i mikrotesla. Då kommer vi kunna se ifall vi får utslag på den rätt så tydligt. Vi har också en Melmeter som mäter i milligauss. Och där är också temperatur, så vi kan se temperaturskillnader. Ha lite koll på det ikväll ifall det sticker iväg. Att det blir kallare till exempelvis. Ja, i något rum eller på något ställe. Men vi börjar. Vi går ner. Vi går in i den här gamla frisörsalongen då. Det är 2 grader kallare, 17,3 här. Högt i EMF igen. Nu är vi kommit in i frisörsalongen. Men att den indikerar redan på 76. 16,8 blir kallare, 16,7. Ja, lamporna. 0,4 milligas också. Ska vi prova att släcka dem? Testa. Se vad det försvinner. Nej. Nej. Här nere är det ju inte då nu, men nyss var det ju här nere. Det är uppåt. Det bara här uppe är i köket. Ja, det är det. Tror du? 16,7 grader. 70-72. Här är en gammal bandspelare eller vad det är för någonting. Radiospelare. Där sjönk ju. Jag sjönk inte, ser det. 44-45 var jag uppe ner i. 16,5, 38-37. Men kolla. Det är ganska stora variationer. Ser du? 27, 26, 20, 18, 17, 13, 12, 11, 10. Kolla. Väldigt lågt. Från att vara 70. Kolla, nu går jag upp här. Så går det ner igen. Alltså såna här variationer på exempel har du aldrig sett. Så här, har du sett vad kraftiga? Den går inom bara en meter. Nu. 70 spikar den på en gång och så nu är det till 30. 40. 50. 40. 60. 70. 75. Är det någon som är kvar i den här salongen? Kan du låta på mätaren i så fall? Vad är det? Kan du backa undan? Backa undan helt. Det är märkligt. Mm.
Jag har nog aldrig haft det så. Kan du komma tillbaka igen? Du som var här nyss och satt i den här stolen kanske? ...76, 77. Någonting påverkar det. Mm. Som vi ser här så är telefonen i flight mode-läge. Och det är inte Melmeeten som stör. Så det är ju jäkligt intressant här nere. Mm. Och ganska höga, där fick vi lite spike här. Lite varmare här och 0,1 milligas på Melmeeten också. Ja, det är verkligen märkliga EMF i den här källaren. Och visst, det är en del strålning kan jag förstå kanske uppifrån. Men i och med att det är så stora variationer är det ganska intressant. I och med att det går ändå från 18 mikrotesla på LaxTon-appen till exempel. Och så bara snabbt upp. Man flyttar bara 20 cm och går upp till 70 och går och börjar indikera på att det är ganska höga EMF. Mm. Ja, vi får se vad det här tar vägen. Jag tycker vi går vidare här nere så vi inte fastnar i det här rummet. Det är ljud du ska hålla reda på. Ja, det hörde ni det. Men de går i trappen. Där. ...60, 17 grader. 17,5. 67 mikrotesla. Här kommer igen. Det är som att det kommer uppifrån. Kolla. Ja, vi får... Men ingenting på Melmeeten. Det är lite varmare, 20 grader. 67 mikrotesla. 70, jag går upp igen. 75. 68. Jag ska kolla, för det var här underifrån vi hade höga värden. Men 64, 65, 66. Det stämmer ju inte heller då. Om man tänker att där uppe var det ju 70 och att det indikerar att det kom uppifrån som jag sa. Ja. Här var det inte alls samma variationer. 60. Förutom här då. Men de som sitter här. Sitter du? Sitt. Nej, men det är ju ett EMF-stråk där. Alltså det är Melmeeten tar ingenting. Melmeeten tar ingenting. Det är samma temperatur, 21 grader eller 0,0 milligas. Men den här tar däremot att vi får indikationer på att det är ett fält precis här ovanför. Som går ganska högt ibland till. Här ser du. 77, 78, 79, 80 mikrotesla. ...78, 79... ...6,5... ...så är det? Ja. Upp till 6,5... ...20,7... ...alltså det var en jäkla spike som bara kom och försvann på Melmeeten. Vänta den. Testa alla 3 dynorna. Ingenting. Vad händer nu? Här får vi nu på Melmeeten också 0,3, 0,2, 0,0. Och utslag direkt på EMF på LaxTon-appen.
hit uppe fältet ungefär. Nyss var det ju ännu högre va? Ja, då var jag ända uppe i taket nästan. Nu kom det igen här. Det är som EMF:en och alltså, ändra nivåer. Ja. Har du sett att det är som cyklar runt på något vis? Precis. Nu är tillbaka igen. Är det här? Och det är den delen då? Ingenting på den. Så det är den delen. Om man tänker då, entrén är ju bakom här. Ja. Där de hör stegen som kommer upp via den här trappen. Och ner i källaren. Och stråkutdrag. Vi får kolla i rummet ovanför sen också då. Då går vi till köket då. Mm. Här har vi lite väskor. Vi börjar packa upp lite grann. Vi kollar av köket också. 20. Här har vi en. 75. Nu är vi ovanför frisörsalongen här. ...78. Men ingenting mitt i. Den är avstängd. Ingen utslag här. Här har vi en laddningsstation som är dumt att ta här. Då har vi en våning kvar och det är... Jag vet inte hur jag ska tolka det riktigt. Det är väldigt märkliga EMF-värden. Om man tittar på hur det rör sig, hur det beter sig. Att det kommer och går väldigt, väldigt nära in på. Och vi försöker lokalisera de här stråken nu då. Och vad vi förstår då så är det i alla fall... Som vi såg här när vi var. Vi har lite i vardagsrummet. Vid den här soffan. Neråt. Så vi går upp och kollar och ser om vi har höga värden även där. Det var rätt coolt. Det blinkade till som hela skärmen. Så det ska jag kolla på sen. Om det var något som passerade. För mig eller något Jag vet inte. Det blev som att det blev svart. Och sen kom tillbaka. En mikrosekund. Vi kollar, vi går upp då. 68, 69, 70, 72, 71 mikrotesla. 20,4 temperatur. Här blev 76. Det är ganska intressant. Det är de här stråken de pratar om. Ja. Som de hör steg. Som vi har höga EMF. Mm. ...64... 67, 20 grader här inne. Ingenting 60, 59. Är det här ovanför? Nej. Ja, det blir ovanför Soffan. Det är högt men inte så högt. Nej. Vi går vidare då. 68, 67 mikrotesla. Vi går in här då. 70 går upp lite grann. Och som är den här sängen. 65. Ingenting på mellmitten. 72, 70. Nu är vi alltså ovanför köket. Ja. Ungefär 60, 70 och 20 grader här inne just nu. ...67, 68. Den här garderoben ser också lite obehaglig va? Och du kände ju någonting där inne. Ja, på benet. Alltså någon som... Jag öppnade det. Någon som är här. Okay. Där inne. 80. Kan du komma tillbaka igen? Här är speciellt så kan jag säga. Mm. Det känns statiskt. Håren alltså, och även nackhåren här
stå rakt upp eller stå i den här garderoben. Och du är in dit på hur det känns. Vi kanske kör handhållen Kinect dit. Om det är någon här kan du flytta på någonting? Gamla kläder. Ja. Vi är klara med EMF-svepet här i huset. Och vi ska bara stänga den här dörren. För den här kan ju öppnas och det har vi berättat om. Så vi stänger den så att vi har koll. Att den är helt stängd. Och ska vi summera ihop det här? Ja, det kanske var ett av de märkligaste EMF-svepen jag har kört i alla fall. Jag vet inte vad du tycker, Niklas. Men det var verkligen så att det hoppade så pass mycket. Och varierade så pass mycket på så många olika platser. Och varför? Vi hittade inte direkt orsaken. För det var så oregelbundet och på så konstiga, märkliga ställen. Det som jag tycker sticker ut nu, det är ju soffan där nere. Att vi får en spike även på mellmeter på 6,5 milligauss. Medan då LaxTon-appen var uppe i nästan 80 mikrotesla. Ni som kanske undrar om det är högt eller lågt de här EMF-värdena. Men man brukar säga att normalt brukar ligga mellan 30 och 50. Så att det ligger ju strax över. Men ändå tillräckligt mycket för att den ska indikera på att det är lite starkare EMF-fält. Så det är jätteintressant. Temperaturen är hyfsat jämn nere i källaren. Kallare 16,5 grader ungefär. Här uppe ungefär 21. Helt naturligt så. Men vi ska ha koll på dem ifall det blir sådana här spikes. Det blir mycket kallare när vi är här uppe. Och som sagt, garderoben här är intressant. För det känns som ett statiskt fält där inne. Så jag tycker också att vi kan testa att ställa in en periscope till exempel. För att kunna se om vi kan indikera på någon rörelse där inne. Jag tycker vi kör igång och sätter upp lite verktyg. Startar vi. Jag funderar lite grann på vad det är för känsla med det här huset. Jag kan inte riktigt sätta ord på vad det är. Det känns som ett vanligt hus på ett sätt. Samtidigt så kommer man tillbaka lite grann till en det känns som en stuga. Men jag tycker det är väldigt ett märkligt hus, jag ska säga riktigt. Jättekonstigt låter det här, men hur man ska. Det känns som att det är något speciellt med det. Och vi pratade lite om det här i bilen innan, att det känns som att man skulle kunna hända någonting spännande här ikväll. Och varför jag har den känslan vet jag inte, men det börjar väldigt intressant med EMF-världen, att det sticker iväg så här. Ja, vi går ner. Då är vi klara med EMF-svepet, så jag tänker att vi placerar ut lite utrustning. Det har varit mycket rörelse i trapporna, så att vi tar rörelsedäckare och sätter uppe på andra våningen och även nere i källaren. Och så placerar vi ut en PNB både i källaren och uppe på andra våningen. Vi börjar med att gå upp. Alltså man fick ett obehag när jag kom upp. För direkt när jag kom upp det känns som att någon som stod här och väntade på oss här typ. När jag kom upp för trappen när jag ställde mig så kändes det som att någon stod och väntade här typ. Det var lite svårt att förklara. Det känns som att någon var här uppe. Nu vet när man kommer in i ett rum och så är det någon som redan är där. Sån känsla. Det är bara frågan om vi ska sätta rörelsedäckaren. Ska vi ha den mot garderoben? Sätt den mot garderoben. Eller PNB. PNB mot garderoben kanske bättre. Det är den här de har sagt öppnas och stängs också. Vi kommer placera ut PNB mot garderoben. Jag kan lägga den färdigt här. Men innan vill vi bara kolla ifall vi har några EMF-värden kvar här. Vi öppnar garderoben för där hade vi ganska höga. Jag förstår obehaget de känner här. Sen vad det beror på det är ju. Det vet jag inte än. Men någonting. Men inga EMF precis här i alla fall. Så vi stänger. Och så aktiverar vi PNB:n. Det vi gör nu också. Vi vet ju att vi har steg. Vilken trapp ska vi foka på? Ja, men jag tänker att vi tar. Är det den här trappen de har kommit in? Ja, alltså de går ner för källan tycker jag. Så att.
Okej. Vi kommer lägga LaxTon-appen på motion och så lägger vi en kamera på det. För att registrera steg. Ja. Det här är väldigt smart för då kommer vi kunna se som sagt om det är något som rör sig i trappan inte är här. Och GoPro kommer ju filma den med rörelsen i så fall. Nu har vi allting inställt här. Drar på motion. Och slår igång. Så. Nu kommer Jag kan jag... visa när du går att den kommer. Ja, nu går jag förbi. Registrera direkt. Perfekt. Vi kommer även dokumentera den andra trappen som också har rörelse. Så då har vi både den som går ner till, ja, från ytterdörren ner till källaren. Men även upp till andra våningen här de också hör steg. Här ser vi reaktionerna. Det blir bra. Så varsågod om energierna som är. Så du kan gå upp för den här trappen eller ner till källaren. Spring. Gå hur mycket du vill. Ta bort kameran. Ta bort det som ligger i vägen i trappen. Om det är någon där i sovrummet, kan du öppna dörren? Så är det nere. Alltså det känns som att någonting tar tag i, jag vet inte om det är bara i nacken, ungefär så här. Som håller mig i här uppe nu. Inte att det svider utan det är bara som att det är något som ett grepp så här. Om du är där inne kan du göra ett högt ljud. Men vi har ju en rörelsedetektor där inne. Så får vi se om den går igång, då vet vi. Då vet du det. Vi sätter en deckare in i... Mot den soffan vi fick högt EMF. Vi kollar värdet med K2-mätaren också om vi får några utslag här. Här hade vi även på mellmitten. Ja. Att det gjorde en peak. Ingenting. Inget alls här. Vi har inga utslag på K2-mätaren nu här i alla fall. Så jag tänker, ska vi lägga någon röstdäckare här inne? Eller ska vi bara placera någon annan typ av utrustning här så vi har koll? Vi kan inte bara möblera in oss för det är inte jättemånga rum. Nej, men om vi sätter en mot soffan där vi fick utslag. Vad för någonting? Den rörelsedetektorn. Mm. Sen backar vi ut i köket. Ja. Väntar lite grann. Lyssnar av. Yes. Då vet vi vad vi ska fokusera. Då har vi i alla fall sagt någonting. Ja. Vi gör det. Vänta. Det lät som en kvinna prata. Det var skumt. Okej. Men det är någonting. Det är fångat på film. Hello, welcome. Sådär då. Då har vi ju koll på den också. Japp. Så då vet vi, en där uppe om det är lite dot och en här nere. Höga EMF och statiska fält som vi hittar i huset på olika platser under vårt EMF-svep. Vad var det som greppade tag i Tonys nacke under utplaceringen av verktygen? Och vem är kvinnan Tola som kom igenom och sa sitt namn? Vi vill ta reda på mer och startar en spiritbox-session. Detta är ett kommunikationsverktyg som används världen över. Kommer Tola prata med oss igen? Det här är någon som är med oss här. De som brukar gå här i trappen. Eller komma in genom den här dörren. Det är som inte skrattning jättelångt bort. Någon som brukar vara här. En gammal kung till den här frisörsalongen. Är det någon som är uppe i soffan?
här inne. Tvättstugan. Stort sett ingenting. Lite grann i entrén var det lätt som ett litet skratt. Vi får kolla på det. Men här nere är det helt tyst just nu. Men när man gick ner, fortfarande obehaget finns, men ingenting med spelboxen. Kan du säga ditt namn, du som brukar komma ner från den här trappen? Här precis kom igenom, men jag hör inte vad de säger. Vad sa den? Stanna kvar om ni vill. Stanna kvar om du vill. Men vilken konstig dialekt. Jag hade hört från det är som stanna kvar om du vill. Mm. Här i Junosvando borde det vara lite mer. Vet du vad det var för dialekt direkt? Så jag såg ett ansikte. Vad fan var det alltså? Det var en reflektion av någonting. Du som sa det där, kan du säga det en gång till? Jag hör inte vad han säger. Hej på dig. Det var mansröst. Hej. Jag heter Tony och det här är Niklas. Vad heter du? Säg ditt namn. Ja. Men bara... Kan du säga ett för- och efternamn jättetydligt? Är det okej att vi är i det här huset? Gå. Det var jättetydligt. Ska vi gå härifrån? Här igen. Jag har ganska mycket rysningar. Jag vet inte hur du känner. Alltså det känns lite obehagligt att stå precis här. Jag är ju vänster ner och står ju precis här. Ja. I trappen. Kan du säga ditt namn, du som ska gå? Va? Hus. Hus. Lite finsk brytning. Hus. Om du vill att vi ska gå härifrån, säg gå en gång till. Det är som stanna. Kan du få... Vänta. Det är något som duck. Vart? Det är något som smäller, hör du inte? Ja. Vart? Elementet. Ja, elementet. Bra. Bra, då vet vi. Vi går tillbaka lite grann här bara. Kan du säga ditt namn en gång, du som stod vid dörren? Eller står du här nere? Ja.
Följ med oss upp hit till vardagsrummet. Eller har vi någon annan energi här inne? Oj, vad är det? Nej. Så gurglad. Hallå? Jag hör dig. Vem är du? Någonting. Är det barn? Det var såna jävla rysningar som kommer och går här i. Du ska leka här. Det är dockhuset här. Ja. En bad. Vi går upp på andra våningen också. Så kör vi spelbox i trappen upp där. Kommer vi upp till det här. I den här trappen där man hör många som går och man hör steg. Är det någon som är här? Gå upp. Eller så något annat först. Och då kanske jag är här. Jag tycker bara på henne. Gå. Ja. Vi kommer upp till dig. Kan du knacka på några dörrarna här? Säg ditt namn en gång högt till oss så vet vi vem som är här. Inte om att du är död. Det är någon bakom garderoben där. Kan du få den att öppna sig? Kallt här. Jag känner också det. På höger sida blev det svinkallt. Jag kände på min högra hand att det var. Jag kände lite på handen. Det känns som att det var. Om det är dig vi känner av här. Kan du ställa dig framför den dörren då? Eller kasta någonting här inne. Eller bara gå i trappen för oss. För om du går i trappen nu upp till oss så lovar vi att lämna det här huset direkt. Inget. Nej. Vi fortsätter in. Kom in i ett sovrum här. Har vi någon här inne? Känns ändå som att det är mest i trappen. Just nu i alla fall. Jag tycker vi går ner igen. Och switchar kommunikation. Vi lyssnar. När vi kör den där hör inte vi de andra. Nej, men vi kanske också en session att vi bara sitter ner och lyssnar och tar det lugnt. Precis. Och se om vi hör någonting. Vi kan ta en sån kort sån.
Ja. Men sen tycker vi byter kombination så går det inte något fel. Ja. Kan du bara knacka så här en gång? Nu ska man försöka få tillbaka så här knackningarna då. Ja. Alltså lika tydligt som jag gör så här, man knackar verkligen. Att den kommer tillbaka. Ja, precis. Missade precis en orb som passerade ganska tydlig med ganska låg höjd vid bordsbenet. Här. Ja, framför med en lite sätt av wreck typiskt. Ja, men tänk EMF-fältet som vi har haft. Mm. Som LaxTon-appen tog. Helt otroligt. Jag tror det till och med slog ut drönaren så du får nytt träd. Mm. Stå där och kör drönaren, ta ner den, bryter batteri, ska köra iväg. Drönaren sticker. Du har ingen kontroll överhuvudtaget och den drar rakt in i trädet bredvid. Aldrig varit med om det. Vi går upp, sätter på rörelsedetektoren. Vi har slagit på kameran. Så får vi rörelse där inne. Mm. Nu står och filmar där uppe att den hello. Kommer inte det med? Mm. Och just att den säger att den indikerar efter när dörren är stängd. Ja. Så att det är någon som var där. Men återigen, det filmades inte. Nej. Och nu fick du ett ljusfenomen. Ja. Och kameran var inte på heller. Nej. Ja, inte den. Vi kan ha haft tur om den har fångat det. Okej. Men jag såg den väldigt tydligt i den kameran. Jag höll på att rikta in den. Nu är det så här, nu sitter vi här. Vi har igång 2 stycken rörelsesensorgrejer på våra telefoner. Genom LaxTon-appen. Motion. Som filmas av GoPro just nu. Så det är rätt intressant om vi hör någonting, någon smäll. Och vi fokuserar nu tänker jag på mycket på rörelse. Att någonting hörs. Både med som sagt appen som registrerar rörelse. Men även med rörelsedäckare. Mm. Och PNB. Jag tror i det här köket tror jag att de som bor här har suttit här och hört knackningar i väggarna här. Mm. Vi sitter ju nu precis här där de sitter och hör där. Mm. De är här eller så är de inne i vardagsrummet. Och vi har faktiskt skärmat av alltihop nu med instrument. Mm. Det är ju jävligt bra. För nu sitter vi egentligen, det är som att sitta och fiska här nu. Ja. Nu är det bara att vänta på vart börjar det först. Ja. Ja, men krokarna är ute så att säga. Vi har ju mot soffan, ner till källaren, trappen, andra våningen. Ja. Kan vi få uppleva det de som bor här har fått uppleva? Har vi någon som kan gå i trappen? Som sagt, om du går för oss här i det här huset så kommer vi lämna huset direkt. Du hade ju känsla av statiskt förut va? Ja. Det är om vi ska lägga en till, vi har en kamera till. Ska vi lägga den mot soffan? Börja kolla statiskt där. Det jag gör nu är att jag stoppar ut periskopen, handhållna periskopen som kan känna av. Så lägger vi ut det här griden som kan känna av värme och kyla mot den här platsen i soffan. På något sätt känns det som en hotspot, men tyckte jag hörde steg uppifrån. Sitter du still? Ja. Okej. Hörde du steg? Något då så här boom, boom. Wow! Jag vet inte, lät som en GoPro föll. Inte den. Du hörde steg. Ja, den är nere. Och då frågan, var det naturligt eller? Men det var, hörde ju steg innan, det är det som var intressant. Du hörde ju steg Ja. och sen... Jag nyper fast den igen. De här såg Vänta, jag måste hålla i. Du gör det. Alltså de här är ju... De här sitter ju. Ja. Ska jag tända upp? Nej. Men det var intressant att du hörde steg innan och sen... Hallå?
Hallå? GoPron kanske räckade ljudet på. Jo, men jag stänger av. Jag ska kolla på... Var det något steg innan smällen? Ja. Jag visste inte vart de kom ifrån. Ja, jo, fan, kolla. Det är steg innan. Det är en stenhög smäll innan. Där är GoPron när den har landat. Där är något det där jag hörde. Det var boom. Coolt. Jävligt coolt. Alltså, det var som, antingen var det ett steg eller 2 steg. Men där ser jag att det är ett högre. Sen åker GoPron. Nu ser hur jag trycker ner den här. Jag kan inte rycka upp den lös. Helt otroligt. Kände ju sektion var nära. Det var jag. Så det alltid funkar. Det var intressant. Först ett steg innan och sen åker den ner. Men jag sa att du hör steg och sen... Ja, och jag står ju i... här inne. Men hade det varit så dåliga sugproppar då hade ju den tippat för länge sedan också. Ja. De sitter stenhårt. Här, fortsätter du skulle göra. Ja. Det är som någon flyttade på lampan. Hörde du det? Nej, men jag filmade det om det hände. Kan man göra. Det jag ska göra nu, jag vet inte vad jag la där. Jag lägger en handhållna periskopen precis här också. Som du har känt av statiska, det är som det dyker upp. Det naturliga med de energierna, om huset är så original som det ser ut att vara, så här är den naturliga passagen att komma in hit. Ja. Köket är oftast den punkten som var väldigt... En träffpunkt, knytpunkt. Ja, det är här man satt. Så om vi lägger den här, jag ställer den här, skjuter den in hit. Så vi ser om det är någonting som börjar klättra in. Ja. Och den här kommer behöva indikera statiskt. Passerade precis. Rött och svart. Eller rött och grönt. Filmade vi? Nej, nu har ingenting där. Nej. Jag såg det bara, boom. Bra! Knuffa ner den när du är snäll. Var det rött och blått då? Rött och grönt. Har vi någon här? Lite håll på den här kameran. Vi tar den här Tony, du kan komma tillbaka. Coolt. Det var en riktig passage av energi där. Precis som du har känt av statiska. Coolt. Varför inte få dokumentera det? Nej. Ännu en till grej som hände. Det är precis det. Och det är det vi gör nu. Ingen övervakning. Små ställen. Och bara vara så intima med energin som möjligt. För jag är rädd för att vi förlorar. Vi tappar det som kan hända om vi har för mycket kameror. Men nu ska vi se om vi kan lyckas dokumentera det här. Så jävla coolt med GoPro. Alltså det sitter ju stenhårt. Ja. Jag kan inte slita löst det. Då är jag en bov sån där. Ja, men just att du säger det innan, det är det jag tycker är så intressant. Nu satte du igång en med rutmönster som ser den skickar ut massa streck. Precis. Så om någonting passerar kommer vi märka det på mätande. Kalibrera den klart. Så de energierna som är här. Kan ni komma gående till oss är ni snäll. Vi har kaffe här. Så du blickade till när jag sa det. Mm. Så de energierna som är här. Vill ni ha kaffe? Börjar indikera blått. Ja. Bra, ta all energi där i rummet. Låt vi komma in hit. Det är klart. Det blir kallt. Ska du ha en kaffekask? 2 blåbär, så det. Ja. Vill du ha en kaffekask här? Är ni där uppe nu?
2 blåprickar. Bra. Vi sätter Obelius emellan oss här. Ja. Vi provar också en Obelius, lite kommunikation här. I köksbordet. Tungt. Börjar indikera mer blått. Är det tungt? Kom upp ordet tungt här. Kan vi få ditt namn en gång? Blicka till blått hela. Ja. Där. Så det blåa som rörde sig där. Yes. Som stack. Dam. Okej, vi har en dam här. Bra, då indikerar Lätt. Ja. Bra, vi ser att du håller på att röra dig framför. Bra, manifestera där nu. Om du gör det så kommer en grej börja lysa där borta. Det är inget farligt. Blått. Den börjar samla ihop nu. Det som händer nu är att de här blåa prickarna behöver indikera på att det är någonting kallt som rör sig här framför den. Och vi ser en jävla massa blåa prickar nu. Bra! Vi ser att du är på väg här. Kan du springa upp för trappen en gång? Oh. Oj. Alltså så fort du pratar om trapp och grejer. Ja. Har du gått bort? Vad sa du? Assault. Assault. Attackera. Mm. Vi ser nu att du börjar närma dig oss här. Du har samlat ihop så jävla mycket energi nu av den omkringliggande värmen. Make. Jag vill att du ska göra ett högt ljud. Kan du knacka någonstans? Väldigt mycket där. Kan du göra en hög smäll så vi vet vart du är? Kanske. Sa du det? Maybe. Var det du som välte kameran? Väldigt platt. Nu ser vi att de har manipulerat 2 instrument hittills. Och vi har haft... vad heter den? Rörelsedetektorn gick igång. Mm. Vad sa den? Fel. Fel. Roll. Fel. Ja. Så den är fel. Tänkte vi måste få ut PDP:n också. Kan de påverka en PDP också? Då har vi testat allting. Vi har ju testat statiskt, direkt fick vi träff. Eller? Barn. Barn! Du såg ett ljus för mig som var ganska lågt. Ja. Jag vet inte, jag står och ryser hela tiden här. Vi lägger ut en PDP ut i hallen också då. Ja. Nu får du ta och göra någonting annat, för nu ser vi att du är här. Det är barn som springer i trappen här. Kan du just det där med kameran igen i trappen, att du tar bort den? Jag vet att du är här. Igen. Igen? Direkt jag sa, jag vet att du är här. Va? What? Det var det nu. Samma igen. Va? Samma igen. Alltså jag sa till dig till den, kan du göra det en gång till Ja. med kameran och så gör den det. Alltså det kommer ganska lägligt om jag förstår mina. Ja. Det kommer exakt att sannolikheten ska hända så snabbt efter man får ställa en sån fråga. Okej, vi gör så här nu då. Då stänger vi skiten här nu. Den här kan de ju påverka. Jag kommer göra så här, lägga PDP:n här. Okej. Ska du lägga den i början av trappen eller ska vi Ja, men lägg den på så? samma ställe tycker jag. Lägg den där. Just det, jag bad ju den göra det precis. Ja. Och så gör den det. Nu lägger vi en PDP här på kanten precis. Det är Robert över. Ja. Kan vara det. Funkar den? Ja. Det vi gör nu då. Vi plockar bort den, för den kan de alltså välta. Ja. Det vi gör nu då.
Vi plockar bort den, för den kan de alltså välta. Bra. Okej, kör igen. Det vi gör nu är att vi plockar bort den här. Den vill de ju ta bort. Jag menar, ni ser ju. Det här är bastanta grejer. Vi har haft dem sittande på bilen. Det är en lacktrappa. Vi ska inte släppa. Men hur som helst, den andra sitter. Nu får vi se om de kan välta den då. Vi låter den vara. Men vi har PDP-trappen. Nu får vi se om de kan påverka den. Så om du ser den lampan i trappen, kan du putta ner den då? Då vet vi att du är väldigt stark. Eller om du kan nu... Den här som är framför mig. Jag sätter den här igen då. Säd har han sagt. Ledsen. Hunt. Jaga. Vi kommer gå upp. Vi kommer gå på övervåningen. Men vi ska vänta lite grann. För det är så där är våran taktik vi har nu. Vi bestämde det här. Vi förstår att det är så här vi måste göra. Den taktiken är nu att få uppleva det ägarna upplever. För vi måste också se om det finns en logisk grej. Vi hittade ju elementet. Ja. Elementet hade ju en smäll som lät. Så nu har det varit tyst. Men det händer andra grejer. Vi får det där statiska som du kände. Är det där ute nu? Nej. Men som du kände där uppe. Har vi fått det. Fick du bekräftat det? Jag såg det, men vi har aldrig dokumenterat. Kan du göra likadant med det som är i trappan här? Välta den kameran där som filmar. Vi tar med obviously. Vi tar med den där griden. Vi låter den här kameran vara fortfarande mot soffan där. Vi tar med den kameran upp. Och så går vi upp till de här rummen och försöker se om vi kan få någon rörelse där uppe. Ja. Ju mindre ljud vi har, då kanske vi hör också PRP. Vi kanske hör rörelsedetektorn. Ja. Vi knallar upp. Men vi stänger den här nu. Ja. Kolla. Vi har inga rörelser alls här i den här trappan. Okej. Det som har känts hittills, det är faktiskt det här stråket här. Här uppe har det varit hyfsat lite vid trappen här, men... Testa knacka och se. Vi har rörelsedetektor där inne. Hallå? Hallå? Kan du öppna dörren? Vi börjar här. Ja. Vi håller PMB. Ser den dörren öppen ligger. Ser den stängd ut? Ja. Och den är igång fortfarande. Ta den här. Jag går in till rummet där borta och ställer den på golvet. Den här är en sån som känner av 360. Med en sensor. 360-sensor på den här. Och den kommer indikera om det är någonting som är bredvid den. Så vi kommer höra det. Vi kommer se en lampa hålla på att rotera. Så är det någonting som passerar så kommer den här ta det. Så börjar där. Vi ser du den fortfarande? Ja. Som ni ser, nu ligger den och scannar där. Ska man ta bort night då så är det bättre. Ja. Jag kommer dra lasergriden ditåt också. Jag ska zooma in lite och se här att den står och scannar runt egentligen. Om någonting ställer sig framför den så visar den upp 2 vita prickar. Precis. Får med den. Ja, så nu har vi ganska bra rörelsedäckare. Vi har PMB:n. Nu har den där kalibrerat klart. Ja. Det vi har nu. Stark sa den direkt. Jag startade oblysen här, den säger stark. Och vi har en PMB som tar här. Vi ber energin komma ut, öppna dörren. Vi har den här som ser om någonting passerar. Vi ser om jag drar min hand framför. Så vet den. Så vi har PMB som börjar spela där borta. Vi har 360 avkännande där ifall någonting bryter där inne.
I rummet där borta har vi en rörelsedetektor som vi hör. Trappen längst ner, en PRP. Och på soffan där nere, en rörelsedetektor också. Så vi går nu lite grann på de hotspotsen som de har sagt plus det vi har känt. Emily. Sa den. Emily? Kan du komma in till oss här? Du behöver inte vara rädd för oss. Emily, kom in till oss här nu. Eller de energierna som är, kom in till oss här. Då säger de walk. Walk. Så säger den sa Emily och nu säger den walk. Kan vi få höra de stegen som folk har hört här? Kan du komma ut ur den här garderoben? Ska knacka på här. Hallå? Helt annat här. Ja, det också. Och det säger vi också på mätaren. Allt är helt tyst där. Det är ingenting på den mätaren om man tänker hur det var där nere. Mm. Var det mycket mer? Det är mycket, mycket mer där nere. Vi har nog stått här ett bra tag nu. Jag har bara fått Emily en walk. Mm. Garderobsdörren har inte rört, PNB har inte spelat. Mm. Rörelsedetektorn har inte gjort någonting heller. Om det finns energier här uppe. De som har varit här tidigare. Som har sovit i de här sängarna. Eller bott här. Kan ni komma in hit? Det skulle vara så jävla intressant att få de stegen. Mm. Nu har vi försökt alltså dokumentera dem som med rörelse. Men vi får bara att den välter kameran. Mm. Ja, lite innan då eventuellt. Ja. Men att det kommer i samband när vi pratar om det tycker jag det var intressant. Och varje gång jag har gått själv in i vardagsrummet så har kameran åkt. Ja. Men nu hör PRP:n helt tyst. Den rör inte. Eller hon. Eller den energin. Jag vet inte. Jag vet inte varför jag vill säga hon. Mm. Man känner sig dränerad. Ja. Jävligt dränerad. Men det var det några timmar i det huset nu. Jag vet inte om de kände det. Ja, kanske. Att de ägarna menar. Ja. Ja, man känner sig väldigt trött. Ja. Men det är en jävla skillnad på den här våningen och den våningen där nere. Ja, tycker jag också. Så man sitter som i köket och tror hela tiden att det är någon som ska komma in. Ja. Den får man känslan. Men det här känns inte som att någon ville komma upp. Nej. Hör du det? Vad? Hur gick? Det var ljud från den trappen i så fall. Bra, kom upp hit! Det lät som ett steg så här. Mhm. Varför jag hörde inte det? Därför det här där ute är allting annat. Ja. Det är ju det vi fokuserar på där tror jag. Nej. Vi lägger trycket på det och försöker dokumentera vem som rör sig där nere. Periskop som var. Ja, den pekar in i soffan. Kryssa. Precis när vi står här och får Johnny Kinecta så börjar periskopen indikera. Och ingen fokus eller? Vänta. Bra, kom! Tack.
Han inte riktigt. Men lite och ingen fokus här inne. Kan du göra det en gång till? Som står där. Det ni såg där, det var knäkten bakom er som gick så. Det som blinkar till här nere i hörnet. Det vi ska göra nu, stod och höll på att sätta i ordning Kinecten för att vi ska gå runt nu för att se om vi kan dokumentera det och kanske kommunicera med genom Kinecten och få se om det finns energier som är här. Precis när jag står här så ser jag att det bara lyser till rött i vardagsrummet och då börjar periskopen. Så det är ganska intressant. Så vi kommer göra så här. Vi kommer börja i vardagsrummet. Därifrån kommer vi ta med den handhållna sen upp. Öppna upp vinden, ställa den där och se om det är statiska fält där inne också. Så vi gör så att vi börjar här, går in dit, plockar på oss den handhållna periskopen sen. Ställer den i garderoben och tar den här. Sitter du här i soffan? Ingen uppfattning, va? Ta med den här upp. Yes. Jag tycker vi börjar där uppe. Ja. Är du här uppe så kom gärna emot oss nu. Är det någon här inne? Inga öppningar. Stäng den här dörren så att du inte går in i den. Är det någon här? Gud, därifrån. Vad är det? Alltså, är det en dörr här? Ja, men toaletter. Vad är ljud därifrån? Eller garderoben kanske. Jag öppnar. Filma in. Nej, toalett bara. Hallå? Har vi någon här inne? Ingenting där. Inget. Okej, ska vi testa? Ja, jag öppnar garderoben. Och se om vi får en öppning. Sitter och tomtaget där. Hallå? Är det någon där inne? Med jävla kyla bara. Ingen öppning. Ingenting. Jag gör så här. Kolla om det här går. Tycker du? Står den där? Ja. Bra. Jag sticker in handen och kollar om du sa att du kände statiskt fält. Ja. Ska vi prova. Är det någon här inne? Ser du? Blickar. Ja, det lyser direkt. Du kände rätt. Var det? Ja, nu ser jag. Kan du komma närmare mig igen? Och då försvann det. Där. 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 Jag måste ta bort night vision, han ser inte jag det. Nej, där var det. Där Ser du uppe. Ja. Du kände rätt. Bra. Jag ser att du är här. Jag måste ta bort night shot, han ser inte det. Nej. Dubbla. Coolt. Ja. Du sa att du reagerade på att du kände statiskt fält. Nu är det borta. Coolt.
Bra. Kolla där. Jajamän, statiskt fält. Ja. Varför ligger det ett statiskt fält där just? Den energin som är där, kan du komma emot oss lite grann? Du behöver inte vara rädd. Vi har lite saker där som du kan titta med. Så vi kommer se dig. Kan du komma ut hit? Wow. Yes. Där. Där kom någon. Bra! Tack så mycket! Den är inte stor. Den står... Det är ett barn. Tänk på att jag har halva dörren. Just det. Den lilla energin som vi ser här. Du behöver inte vara rädd för oss. Ser du den lilla lampan på golvet där? Kan du välta den? Så det är inte alls hög. Nej. Jag sitter på golvet. Och vi har en uppmappning exakt som en 3-4-åring. Kan du komma mot oss? Står bara där. Ja. Där försvann den ut. Såg du det? Ja. Kan du komma tillbaka? Det lilla barnet som var här. Den sa i children också. Ja. Det är i köket. Statiska fält. Smäll. Wow. Det var en smäll. Ja, tack. Om det var du som gjorde det, kan du tända den lilla lampan som är där inne på golvet? Kan du stå bredvid den igen? Eller kan du stänga igen dörren om du vill vara i fred? Vi sa att det inte kändes mycket här uppe, men när vi öppnade garderoben då. Då blir det andra bullar om man säger så. Men då får vi sådana konkreta grejer. Jag menar, Kinecten säger ju en uppmappning. Men just att... Vi får statiska fält. Men bekräftar lite det man kände innan, och även det ägarna pratar om att det är obehag i garderoben. Precis, men då har vi det är barn inne i garderoben. Men vad är det för barn? Så det är litet barn. Vad är det för barn som gömmer sig här? Det får vi lämna ut till ägarna. Ja. Ingenting igen. Det är borta. Statiska är borta. Kinecten tar ingenting heller. Det är ganska häftigt idag. Det är riktigt häftigt. Och vi fick 2 komponenter, 3 komponenter, för vi fick en smäll också. Ja. Där får vi lämna över. Barn. Ingen aning. Nej, för det här var en hotspot. Obehaget med garderoben som är öppen då och då. Ja. Det andra rummet har inte varit någonting, bara känner lite obehag i det andra. Där vi hade rörelsedäckar men vi inte lyckades spela in. Nej. Vi var ju upp tidigare. PNB:n har stått där hela kvällen. Ingenting har hänt. Och det vi gjorde nu, vi gjorde det som vi kände var rätt att göra. Det var det, gå på Tonys magkänsla. Han sa det är statiska fältet inne. Direkt statiskt. Och så uppmappning på ett barn. I garderoben när vi öppnade. Det är intressant. Och smäll. Och smällen, ja. Precis. Men nu ska vi ner till frisörsalongen så om det finns några gäster kvar där. Om du är här nere kan du visa dig för oss. Kan du göra en hög smäll här nere? Tyckte jag att en uppmappning. Det är också så på kanten. Ja.
Har du suttit i den här? Har du suttit i den här stolen? Statiskt. Status dyker upp igen. Kan du göra det en gång till? Om du har suttit vid den där stolen. Du som satte dig och tittade i spegeln nyss, kan du göra det en gång till så vi får se dig i den här spegeln? Kan du visa ditt ansikte för oss? Inte. Kom bara en gång och så försvann det. Jag får ingen uppmattning heller på Kinecten här inne. Nej. Men även här känns det faktiskt lugnt. Jag vet inte. Det känns lugnare här nere. Det är stråket där. Ja. Och in i vardagsrummet och till köket. Ja. Kolla. Ska vi kolla med pannrummen där också? Ja. Ingen uppmattning heller. Ingenting. Och känns inte något speciellt obehag här nere nu heller. Nej. Är det någon som är här inne? Ingen uppmattning heller. Ingenting. Då stämmer den teorin som vi hade att fokusera och sitta i köket. Mm. Vi bestämde det direkt. Vi gör som man gör här ute i de här små samhällen. Man samlas i köket. Man väntar till någon kommer in. Jag har inte ens låst dörren. Bara för att det ska kunna vara så identiskt som det är här i de här små samhällena. Mm. Är man hemma så kan man ha dörren upplåst. Så kommer grannen över. Vi hade fått barnet där uppe. Det tycker jag var jävla häftigt. Mm. Men då stämmer också den teorin som vi sa. Sitt i köket. Invänta energin när de börjar röra sig här. Mm. Vi gör så. Vi går upp, ja. Det vi gör nu är att sätta den i 360 och känna den här också. Se om den kan ta med energin rör sig här inne. Så får den ligga och scanna. Jo. Vi har haft något. Ja, vi har haft någonting som rörde sig i vardagsrummet. Eller hur? Jag höll på att packa, jag har tänt lampan bara för att jag ska se, det är så mycket grejer så jag tappar någonting, det är beckmörkt. Jag börjar bli rätt trött för jag har hållit på så många timmar här nu. Men när jag står här så hör Tony ett ljud och att det blinkar till i hallen. Vi har haft rörelse. Vi har haft rörelse i det rummet vi visste. Nu försvann det, men den här kameran har... Jag såg indikationen, det är rakt in dit i vardagsrummet där vi har haft periskopen. Det är jävla... Det stämmer, allting stämmer så jävla bra. Mm. Men det är också så här, vi är ju födda och uppvuxna i sådana här samhällen. Vi vet hur det funkar. Vi trackar energin så jävla bra här just nu. Ja. Den energin som rör sig precis här. Kan du komma hit igen? Kom in och säg hej till oss. Jävla häftigt. Mm. Den här ligger nu och skannar av i 360. Och den har då tagit rörelse i vardagsrummet. Precis som vi... det är så jävla häftigt. Mm. Det vi kommer göra nu, vi kommer sätta den här lasergriden rakt ner för trappen. Den som känner av värme och kyla och rörelse. Vi sätter ner den för trappen. Vi tar bort PRP:n. Och så låter den där kameran filma rakt ner. Jag tror vi ska förflytta oss därifrån. Vi ska nog inte stå och titta på det här. Batteriet gick ner från hälften till 1 plupp. What? Så vi måste byta batteri. Okej, då gör vi det innan vi går ner. Vi har släckt lampan nu. Och vi kommer röra oss nu och ställa den här så den skjuter ner. Och vi lämnar en kamera på den. Så vi ska stänga av den i hallen så inte den tar oss.
Batteriet är bytt där också. Ja, vi har bytt batteri också. Perfekt. Så vi ser. Den kommer nära. Den stänger vi av. Titta hur vi gör. Vi sätter den här i fan. Hänger den något från taket? Det har ingen aning. Helvete, det var som någon putt. Alltså, det gick in en kabel. Spindelnät igen då eller? Nej, inte spindeln i kabel. Kabel? Så lite tjockare material. Som att du har en kabel. Vi har en kabel i källan vet jag. Mm. När du går in. Precis som att jag gick in i den. Mm. Häftigt. Det var... Slå igång den där. Får vi se. Precis som den bara får rätt värde. Sen ska vi köra den här ner. Där har vi den. Och vi kommer höra... Så det var PDP:n då. Ja. Det här blir perfekt. Bra. Ta bort den exakt. Perfekt. Den energin som är där nere nu, som brukar gå här i trappen, kom upp till oss. Flytta oss till köket då. Trots flera försök att dokumentera mer så slutade aktiviteten lika snabbt som den uppstod. Hade energierna fått sagt det de ville förmedla eller drog de sig tillbaka efter en intensiv aktivitet som de skapade? Rörelse i trappen, rörelse i hallen, statiska fält i byggnaden, smällar och en uppmappning av ett litet barn i vinden är bara några av alla händelser som sticker ut under denna natt. Tog ett steg upp. Wow. Lycka till bort hela. Där kommer. Vi lyckades dokumentera ner aktivitet på samtliga hotspots som ägarna berättade om. Däremot fick vi med oss något som aldrig hänt vid tidigare utredningar. Kamerorna som skulle dokumentera stegen i trappen välte inte bara en gång utan 2 gånger. Var detta ett sätt för energierna att tala om att de inte ville att vi skulle dokumentera ner stegen på det sättet som vi ville? Det som kom att bli det starkaste minnet från utredningen är den barnenergi som kom ut från vinden. Detta barn kan vara kopplat till en händelse i närheten som vi av respekt för anhöriga inte kan berätta om. Vi vet inte vad huset Junosvando har för framtid, men vi tror att energierna i huset är så pass starka att även om huset rivs så kommer platsen fortfarande att vara aktiv. Och vem vet vilka som kommer stå längs vägen där malmbilarna passerar.